is for real. He remains undefeated this year. While Baxter second Yankee. Hur känns han så här efter försöket? Ja, jag tränade han i onsdags och han kändes ruskigt bra. Han, ja, inte svansen i vädret, för han brukar inte vara, men man känner ju att han är på hugget. Här inne på Meadowland Racetrack. Här kommer världens största treåringslopp att avgöras. Att det är det mest prestigefyllda lopp som man kan vinna är alla överens om. I alla fall om man är amerikan. If you've ever been here on Amdetonian Day, you tell me yourself why you think it's the best race in the world. Okay. What do you think about Stefan Melander, Scarlet Knight? Well, I don't have a drive in the Amdetonian, and I'm going to be happy to watch the race. But I watched him race last week, and I was impressed. If right now you give me a pick, which horse I would like to drive in the race, I think I would pick his horse. Don't wonder about the sound. Tillbaks nu till försöket igen, Stefan. Han var ju ruskigt imponerande. Hur har han tagit det? Var det lika lätt som det såg ut, om man nu får uttrycka det så? Ja, faktum är att det var det ju. Jag tar ju pulserna på hästen efter loppet och han hade ju många slag kvar, och det innebär ju såklart att han hade mycket krafter kvar. Är det ju ett lopp kvar nu? Det är ju finalen, va, för att vinna det Hamiltonian. Är det något du grubblar över på nätterna nu? Taktik, dylikt? När bilen släpper så får man se vilken rytm man är, och då får vi se vad som händer. Ja, det är ju rätt bra statistik som körs för i USA, va? Ja, precis. Den kan ju inte vara bättre.